Start om 5 minuter, 5 minuter till start. Får jag be nummer 13, Andrzej Frenesi och Hans Strömberg att åka till inskrivningen och rätta till tandsponden. 1. 2. Kör! Invändigt nummer 1, Beluga Launcher. Utifrån kommer 6, Lady KM. Galopp 4, Optimum Consinity. Galopp 5, No Ending Dream. Galopp för 10, Gilla mig. Galopp för 8, Miss Lovelace. En hel del galopper inledningsvis av det här loppet. Samtidigt diskvalificerad nummer 8, Miss Lovelace, Jenny A. Björk. Samtidigt som vi har ny ledare, 6, Lady KM. Leder ur svängen ett Beluga Launcher, följer som andra. Som tredje nummer 2, Welcome to the Show. 500 meters passering, halvvarvet, kilometertiden 1:17. Med bakom som fjärde, 3 Fiji. Först i andra spår, nummer 12 Rubin. 2 i andra spår bakom Rubin, nummer 9 Infinity Sisu. Tredje ytter 14 Kalla Frontline, där bakom 15 Vilja TYC. Invändigt läge 7 Alexis Elise. Liksom för nummer 13 On Track Frenesi. Och en avslutande 11 Dekor. Liten lucka till 5, No Ending Dream, när vi kommer här ur svängen upp till 1000 meters passering med 6, Lady KM, där framme i täten. Kommer till 1000 meter på 1:19. Lugnt tempo där framme med andra ord när vi ska ut på slutrundan med nummer 6, Lady KM, där framme i täten. Först i andra spår jobbar 12, Rubin, har med sig det bakom 9, Infinity Sisu. Ryggledaren 1, Beluga Launcher, 3 på innen 2, Welcome to the Show. 4 på innen 3, Fiji. 3 ytter 14, Kalla Frontline, 15, Vilja till CD bakom. Som nu är på gång via spåren. Utsöker sig 9, Infinity Sisu. Först fram via tredje här, 9, Infinity Sisu. Längre ner också nummer 14, Kalla Frontline. Galopp 13, On Track, Frenesi. In i den sista svängen, det är 12 Rubin som nu uppvaktar 6 Lady KM. Vi har 9 Infinity Sisu i tredje. Mellan nästar 2 Welcome to the Show. Som är på väg att leta sig ut bakom 9 Infinity Sisu vid upploppets början. Men det är nummer 12 Rubin som har ett övertag i andra spår. Här kommer 9 Infinity Sisu. Nummer 12 Rubin. 9 Infinity Sisu provar att gå i närkamp med nummer 12 Rubin som leder, som galopperar. Då är grepp kopplat för Andersson och 9 Infinity Sisu.
Resultat loppet 3, V43, lunchdubben 1, här segrade nummer 9, Infinity Sisu och Oscar J. Andersson, 2, nummer 2, Welcome to the Show och 3, nummer 15, Vilja T.I.C. Ordningsföljden 9, 2 och 15. Infinity Sisu är uppförd av Sisu Foster Brenders AB, ägs av ICKB, Oscar J. Andersson tränar och kör till seger. Ja, det blev en fin bild där med ägarrepresentanter på plats. Jo, jag blåser. Grattis, Oskar. Ja, tack så mycket. Vad kan du berätta om Infinity Sisu? Ja, men hon har gjort det bra i princip hela tiden. Hon visar fin inställning och styrka. Och hon har ju faktiskt gått upp ända till att få vara med i semifinalen i British Crown här om några veckor. Så är det. Loppet idag, vad kände du? Nej, men det... Ja, jag måste vidare. Nej, men hon var fin, men kanske inte absoluta trycket. Jag körde med skor idag just för att spara lite hot till semifinalerna. Trodde väl inte att det skulle kanske bli någon seger där, 150 kvar, men hon är stark till slut och den andra galopperar. Härligt, grattis. Tack så mycket. Segrafflering får vi av Infinity Sisu och Oscar J. Andersson.